Hejsan, jag tänkte göra en kvällsrutin. Jag visar ni liksom vad jag gör typ så här på kvällen. Jag tror typ när det är skola så här. Så ja, då kör vi igång. Först så nu ska jag sminka av mig. Så då först sätter jag upp håret. Bara för det blir mycket enklare då. Och jag hatar att ha uppsatt, så ja. Först så tar jag min Lumine Moisturizing Clean, eller Cream Cleanser, och här i ansiktet liksom för att få bort min bas och sånt där. I don't want another pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my love to go to waste. I want you and your beautiful soul. Då har jag liksom varit på basen. Och så ja, då tar jag min eye makeup remover från Nivea. Och använder mig av såna här pads för att liksom ta bort mitt ögonsmink. To be what you always needed. Then I hope you see the heart in me. Just anyone to hold. I don't want my love to go away. I want you when you're beautiful. Det ser lite bra för jag spelar in i spegeln. Jag brukar använda mina tre sådär saker mot finnar och liksom sådär. Men jag använder inte dem hela tiden och just nu känner inte jag för att använda dem. Så ja. Yeah. You might need time to think it over, but I'm just fine moving forward. I'll ease your mind if you give me the chance. I will never make you cry. Come on, let's die. I don't want another pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my love to go to waste. I want you and your. Just anyone to hold. I don't want my love to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're the one I wanna chase. You're the one I wanna hold. I won't let another minute go to waste. I want you and your soul. I don't want another pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my love to go to waste. I want you and your beautiful soul. Och så såklart brukar jag borsta tänderna. Eller jag gör väl det jämt, men jag tycker det inte är så himla intressant och se liksom, så det skippar jag och filma. Och så brukar jag bara lägga mig liksom. Ja, jag brukar inte göra något mer speciellt. Eller alltså det beror på liksom vad det är för, om det är någon speciell dag efter så. Ja. Och så brukar jag kanske typ sätta, eller jag har flätor i håret så jag får lockigt eller så. Ja,
Men jag hoppas ni gillar den här, så kan ni ge den en tumme upp. Och gilla slash kommentera om ni vill ha en morgonrutin. Och i så fall kan ni kommentera hur länge ni vill att den ska vara. Eller alltså, hur ni vill att jag ska liksom, om jag ska, alltså, om jag, från när jag vaknar till typ... till lunch, eller alltså jag fattar, jag kan inte det där, så ja, ni får kommentera. Men ja, jag hoppas ni gillar den här videon, så hejdå!